Hej! Nu är det dags för en liten update med alla spännande saker jag har framför mig. Jag kommer bland annat att släppa en singel, en duett som jag skrivit själv som heter Goodbye, som jag sjunger med en av mina absolut största förebilder. Säger inte vem, men jag har jobbat med den här personen på en turné förra sommaren faktiskt. Ja, som handlade, temat var lite grann någonting man sätter på sig efter att man har duschat eller badat. Ja, ni får fundera på det. Men den 22 september släpps den här singeln alltså som heter Goodbye. Så den hoppas jag att ni gillar. Kommer mer info om det. Den 24 september, då kan ni se mig på Gärdet i Stockholm. För då sätter jag på mig den här, förstår ni, min uniform. Då är det dags för Försvarsmakten att ha sin stora övning Aurora. Och då är jag där som fältartist med mitt band och underhåller. Så missa inte det, vet jag. Sen i november-december då kan ni se mig på Sundspärlan i Helsingborg. Det är jag, Kim Marcello, Johan Boding och Stefan Odelberg som gör en julshow där nere, kan ni tro. Massa annat också händer, men gå in på min hemsida www.ninasöderqvist.com så ser ni vad som händer, eller på Facebook eller Instagram. Ha det nu riktigt fint så ses vi snart. Mwah!